Hej allihopa! Idag ska vi prata om bitcoin och centralbanker, två ekonomiska system som verkligen väcker uppmärksamhet. Men vad skiljer de egentligen åt? Och vem kommer att stå som vinnare i slutändan? Låt oss börja med centralbankerna. De har funnits i över 100 år och har en viktig roll i den globala ekonomin. Centralbankerna styr hur mycket pengar som finns i omlopp, sätter räntor och fungerar som en sista utväg för lån. Du kan tänka på dem som ekonomins dirigenter. De kontrollerar penningpolitiken för att skapa stabilitet och tillväxt. Men med kontroll kommer också makt. Centralbanker kan trycka nya pengar när de vill, vilket kan leda till inflation eller till och med hyperinflation om det inte sköts ordentligt. Så har vi Bitcoin. Bitcoin är ett decentraliserat digitalt valutasystem som lanserades 2009 av en anonym person eller grupp som kallas Satoshi Nakamoto. Till skillnad från centralbanker har Bitcoin ingen central kontroll. Istället använder den en teknik som kallas blockchain, en slags distribuerad databas som garanterar transparens och säkerhet. Det finns ett bestämt antal Bitcoin, 21 miljoner mynt, och det går inte att skapa fler. Det gör Bitcoin till ett deflationärt system, vilket betyder att pengarnas värde kan öka över tid. Nu ska vi jämföra några viktiga aspekter. Först ut penningmängden. Centralbanker kan öka penningmängden genom att trycka mer pengar, vilket de ofta gör för att stimulera ekonomin. Men det kan också leda till inflation, där pengarnas värde minskar. Bitcoin har däremot en fast penningmängd, vilket skyddar mot inflation. Nästa punkt, central kontroll. Centralbanker har full kontroll över sina valutor och kan vidta åtgärder för att påverka ekonomin. Det kan vara både positivt och negativt beroende på hur makten används. Bitcoin är decentraliserat och styrs av sina användare genom ett system som bygger på samtycke. Ingen enskild person eller grupp kan ändra reglerna eller manipulera systemet. Så vem vinner? Svaret beror på vad du värdesätter mest. Om du vill ha stabilitet och en central myndighet som kan ingripa i kriser, då är centralbanksystemet rätt för dig. Men om du föredrar ett system utan central kontroll, som motstår inflation och bygger på öppenhet och säkerhet, då kanske Bitcoin är framtiden. I slutändan är det viktigt att förstå att både Bitcoin och centralbanker har sina styrkor och svagheter. Framtiden kan mycket väl innebära att båda systemen existerar sida vid sida och kompletterar varandra. Så vad tycker du? Kommer Bitcoin att ta över? Eller kommer centralbanken att fortsätta dominera? Kommentera nedan och berätta. Tack för att du tittade. Glöm inte att gilla och prenumerera för fler videor om ekonomi och teknik. Vi ses nästa gång.